Oj. Hej och välkomna hit. Jag heter Ulla Karlsson. Har en bok som heter Människa du är någon. Förra våren så skrev jag två artiklar i kyrkans tidning där jag ifrågasatte syndabegreppet och om människan verkligen är så syndig och bristfällig som kyrkan framställer henne som. Är det inte på tiden att vi börjar tala om människan i utveckling, menade jag. Att vi lyfter fram det som är gott och positivt i människan för att kunna hjälpa henne att växa och utvecklas. Och det här blev då ett himla rabalder. Jag blev anmäld till domkapitlet. Och den här boken är då, kan man säga, en bakgrund, en fördjupning och vidareutveckling av de tankar som jag presenterade i mina artiklar. Titeln Människa du är någon syftar på den upprättelse jag menar att många människor är i behov av idag. Och boken tillägnas alla som bär på en känsla av att inte duga, att inte räcka till, som inte vågar synas och ta plats, människor som inte vågar stå upp för det de tror på. Jag tänker så här att under alla lager av självförnekelse så bor det en kraftfull, stark och strålande människa inom var och en av oss. Ta fram den människan, för människa du är någon. Jag läser lite ur inledningen av boken. Utanför kyrkan står en ensam man, till synes uppgiven och bortkommen. Mannen skakar på huvudet mot det som sker där inne och börjar sakta gå därifrån. Jag går fram och tittar lite närmare och inser att det faktiskt är Jesus som går där. Jesus, vad gör du här? Har du kommit tillbaka? När hände det? Och varför har du inte uppmärksammats i media? Eller här i kyrkan? Jesus vänder sig mot mig och svarar: jag har funnits här länge, men ingen har lagt märke till mig. Alla är så upptagna av sitt. De varken hör eller ser att jag står här utanför kyrkan. Jag brukar hålla till här varje dag för att se om någon känner igen mig. Kanske någon som vill fråga mig något. Men jag känner mig ganska uppgiven och ledsen faktiskt. Alla springer bara förbi med stressad tomhet i blicken, på väg mot ett brådskande möte eller samtal. Ibland så går jag förbi församlingshemmet och in på pastorsexpeditionen för att se om det är där alla håller till. Men även där jagar de omkring. Ingen har tid för mig. Faktum är att ingen ens ser mig. Och det känns ju märkligt eftersom det är mig man talar om i kyrkan varje söndag. Vi slår följe och fortsätter att gå vägen fram sida vid sida. Det känns märkligt. Jesus, som jag föreställt mig stor och mäktig, kraftfull och karismatisk, går nu bredvid mig som vem som helst. En enkel man i vanliga kläder, men med ett moln av uppgivenhet över sig. Det känns nästan som att jag får trösta honom. Men Jesus, frågar jag lite försiktigt, vad ville du egentligen när du kom för 2000 år sedan? Vad var din avsikt och dina drömmar? Ja, jag ville så mycket. Kanske för mycket faktiskt. Jag ville förändra världen, precis som många unga människor vill idag. Min dröm var att få människor att se bortom det fysiska och förstå hur vi alla är en del av något oändligt mycket större. Jag ville hjälpa dem att se sig själva som de vackra, unika och högt älskade varelser de är. Min önskan var att väcka till insikt om hur allting hänger ihop. Att det vi gör mot oss själva eller andra alltid kommer tillbaka till oss. Ingen lever för sig själv. Jag vill upprätta människor, visa dem sitt rätta värde, upplysa, jag skaka om dem för att få dem att tänka och ta ansvar för sina liv och skapelsen runt omkring.
Det var mycket jag önskade göra, åstadkomma, men så lite jag hann. Min tid var för kort. Men ville du skapa en ny religion, frågar jag vidare. Jesus tittar på mig med osedvanligt klara ögon och säger: vet du, det tänkte jag aldrig på. Det var aldrig något som jag reflekterade över. Min förhoppning var att väcka människor till insikt om hur de levde och att de kunde förändra sina liv. Jag hade aldrig en tanke på att forma någon religion, och definitivt inte för en särskild grupp människor med möjlighet att exkludera andra. Mitt budskap var universellt för alla folk i hela världen. Jag hade aldrig kunnat drömma om att man skulle bygga kyrkor och till och med tvinga människor dit för att i mitt namn lägga bördor på dem. Men Jesus, hur var det egentligen med din död? Varför dog du? Och vad hände sen? Vad betyder din död? Frågorna pockar på. Det är ju inte var dag som man har Jesus bredvid sig. Som du förstår var mina åsikter inte populära i etablissemanget och bland makthavarna på den tiden. Det är de inte idag heller, av förklarliga skäl. Jag förstod att mina dagar var räknade, eftersom jag mötte så starkt motstånd. Att jag skulle komma att avrättas insåg jag ganska snart när jag vandrade runt och predikade. Men jag hoppades förstås in i det sista att det skulle gå att avvärja på något sätt. Ingen vill ju dö frivilligt. Jag var inte en martyr eller självmordskandidat. Vad den människor har sagt efter min död. Det var inte min avsikt att dö på det sättet. Om jag fått välja hade jag fortsatt att sprida mitt budskap i allt vidare kretsar för att nå så många som möjligt. Nej, jag hade ingen önskan om att dö ung. Då slutar jag där, och den här boken finns då till försäljning här inne. Tack för mig.